Ett radioaktivt ämne sönderfaller varje år med 15 procent. År 1918 fanns det 240 milligram av ämnet i ett laboratorium. Vilket år understiger mängden för första gången 1 procent av den ursprungliga. Så Det här är ju en exponentialfunktion. Den lyder ju enligt det här. y lika med c gånger a upphöjt till x. Så Jag börjar med att titta på förändringsfaktorn. Jag minskar med 15 procent. Så det motsvarar en förändringsfaktor som är 0,85. Tänk på det här. Vi har 100% minus 15% är lika med 85% som är lika med 0,85. Det var där jag fick 0,85. Och så Sen så sätter jag då den här mängden då. 1% av min startmängd som y. Och Sen så sätter jag min startmängd som C och då kan jag beräkna det här Xet. Så jag tar alltså och skriver då 1% det är 0,01 multiplicerat med 240 milligram. Och sen startmängden det är mitt C, så det är 240 multiplicerat med förändringsfaktorn 0,85 upphöjt till X. Då. Så där. Och Sen så dividerar jag båda sidorna med 240. Jag räknar inte ut vad det där blir. Därför att om jag dividerar först med 240 så får jag 0,01 gånger 240 genom 240 är lika med 0,85 upphöjt till x. Den och den tar ut varandra så jag får 0,01 är lika med 0,85 upphöjt till x. Och Sen då så sätter jag in det här i min räknaren och räknar ut det här i grafläget. Så jag sätter grafen 5 och så skriver jag 0,01 här. Där nere tar jag 0,85 upphöjt till x. Sådär. Och Nu har jag ingen aning så jag sätter då x-värden från 0 till 100. Jag tar shift och v, window. Och så tittar jag här. Okay, minsta x-värdet minus ett. Största x-värdet är 100. Och så sen så tittar jag på eh, y-värden. Och jag är ju egentligen bara intresserad när jag kommer nära 1%. Så minsta y-värdet kan jag sätta till noll. Och största. Vi sätter till 0,1 så jag får en tiondel. för Jag är ju inte intresserad av någonting annat än just skärningspunkten när 0,85 upphöjt till x är lika med 0,01. Och så väljer jag draw. Och då ser det ut så här och då får jag en skärningspunkt där. Och då trycker jag shift, G-Solve och intersect. Och så får jag skärningspunkten till, vad står det där, 28. Så x är ungefär då 28,3. Så det är alltså efter 28,3 år. Och Då får vi tänka. Vi har 2018 från början. Plus 28,3. Så vad har vi då? 2000, då ska vi trycka ut oss härifrån. 2018 adderat med 28,3. och Det här blir då 2046,3. Alltså det här blir lika med 2046,3. Alltså ungefär 2047. Så svar. År 2047 understiger Mängden eh, 1 procent. Här spelar det faktiskt ingen roll hur stor mängd jag hade från början. Utan 1 procent av ursprungsmängden tar så här lång tid. Så hade jag haft 10 kilo av det här radioaktiva ämnet. Så år 2047 så hade jag haft 1 procent kvar av det.